Hej på er! Idag så blir Noisen faktiskt 6 månader. Grattis till dig, älskling! Ja. Så nu sitter vi här på golvet och leker lite. Jag tänkte att vi idag skulle visa vad Noisen kan nu när han är 6 månader. Eller hur? Ja. Och som ni kan se så kan han sitta helt utan stöd. Ibland så vickar han ju. Så jag vågar ju inte direkt lämna honom när han sitter. Men du är jätteduktig. Ja. I sängen brukar jag kunna lämna honom. För då gör det ju inte ont ifall han ramlar. Men det skulle jag aldrig våga göra nu till exempel. För han lutar han sig framåt så vill han liksom iväg och krypa nästan. Så att det går ju inte riktigt. Jag går upp där då. Har du fastnat? Nej, du kan. Lite grann. Ja. Så, hej! Så vad är det mer du ska kunna? Du ska kunna rulla, gubben. Kan du rulla? Kolla här. Vill du ha den? Nej, den var ingen rolig alls. Vi tar den här. Kolla. Vill du dra den? Hur gör man då? Hur skulle du kunna vända dig? Vill du inte vända dig nu överhuvudtaget? Nej. Det är lugnt om du inte vill, gubben. Okej, men vi får börja på mage i alla fall nu då. Så nu hjälper jag dig här. Så. Hej. Så det som de ska kunna nu är ju att de trycker upp sig med händerna så här. Så. När de ligger på mage. Och han kan inte krypa iväg. Ah, smidig mamma. Eller flytta sig framåt har han inte gjort. Men han brukar trycka sig bakåt ibland. Och sen ska du kunna vrida huvudet. Sådär ja, kolla. Ja, det kan du. Tillbaka. Åh, du är duktig. Och sträcka sig efter saker. Och allting kommer ju in i munnen, såklart. Och som ni ser så håller han ju på väldigt mycket med benen. Men han har inte riktigt kommit på att det verkligen går att komma under med benen. Du är duktig. Han kan inte rulla tillbaka till ryggläge nu, utan det går inte. Men du är en bra bit på väg att kunna. Ta den här. Ta flaskan då. Ska vi ta den om den ligger här borta då? Kan du ta den? Kan du snurra? Oj, vad duktig du var det där. Visste inte ens jag att du kunde, gubben. Va? Herregud. Vad du är duktig. Va? Kolla. Ta flaskan då. Ni ser att han vrider sig. Jag visste inte riktigt att han kunde det faktiskt, om jag ska vara ärlig. Ska vi försöka rulla tillbaka då så kanske vi kan försöka rulla nu då. Oj.
Du kan ju. Nej. Varsågod. Och sen in i munnen på en gång. Ja. En annan sak är just att de undersöker allting. Då, både med munnen men också med händerna. Och kollar på saken och vänder och vrider. Och klämmer på den. Och ja, sånt. Och det kan du ju. Och en annan sak de ska kunna. Eller brukar göra. Det är... fötterna. Ja, du vill ju bara vända dig. Blir du så irriterad på mig nu för att jag inte hjälper dig? Lilla killen. Om du, upp med fötterna. Upp med fötterna. Vart har du fötterna? Kolla. Kolla här, du brukar ju leka med strumpan och med tårna och allting. Brukar du inte det? Det brukar du ju visst göra. Ja, han verkar inte vilja visa så mycket mer nu. Nej. Du håller ju på att åla dig, att du ska vända dig. Ja, du är ju på väg. Men det går inte riktigt. Om du är upp med det här benet. Om du gör så. Kolla. Vad är det? Där är fötterna. Duktig kille! Om vi gör så här då. För det här är också en sak som de ska kunna. Och det är liksom stå. Nu ser jag inte ni riktigt honom. Men oj. Vi ska kunna stå. Och det kan han ju. Det är ju lite... Hans i benen nu. Ja. Men om vi gör så här då. Kan du böja på dina små ben? Nej. Nej. Rullade flaskan iväg. Men kolla, den kommer tillbaka. Var det så ojämnt golv? Oj, där kommer en fot också. Nej. Fastnar den där nu? Men kolla här då. Här har du en boll. Oj. Var den god? Det var i alla fall lite som Noah kunde nu vid 6 månader. Jag kommer inte riktigt på så mycket mer. Och han verkar inte vara på så himla mycket humör till att filma någonting. Utan han vill bara vara, han har nyss vaknat liksom. Men ja, han blir 6 månader idag. Helt sjukt. Min lilla kille som inte är så liten längre. Eller hur? Du är stor. Jag tänkte bara säga också att Noah har blivit jättemammig. Eller han har alltid varit mammig eftersom att han i största delen är med mig. Men nu så tycker jag att han har börjat bli mer blyg. Och alltså, han måste vänja sig ett tag först om han kommer till en ny plats. Liksom ta in vart han är någonstans. Och sen, efter typ 10 minuter, en kvart. Eller upp till en halvtimme. Så lång tid tar det för honom att liksom känna sig hemma. Och liksom så här, kan börja vara sig själv. Ja. Ja.
Men gubben, går det inget bra nu? Jag försökte vara tyst. Varför du... Det skulle märka mig. Nu! Nej, du ville inte på beställning. Det var så. Jag kommer inte få se dig i rullarna. Nej. Kom upp och mys med mig nu istället. Så avslutar vi. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon i alla fall. Glöm inte att prenumerera så syns vi igen i nästa. Ha det så bra. Hejdå! Vi vinkar nog sen. Hejdå!